För många människor är arkitektur någonting som man förknippar med yta. Ett fasadmaterial, ett fönster, en dörr, en vägg eller ett tak. Jag vill gärna se arkitektur bortom dess materialitet. Jag vill se det som finns inne i husen. Jag vill se människorna. Därför vill jag gärna förknippa arkitektur med begrepp som tid och minnen. Minnen om människor och minnen om olika platser. Och den känslan är en viss doft eller ljud. Förstärka vår upplevelse av platsen. Och tillsammans med interaktion med andra människor ger arkitekturen ytterligare en dimension, den holistiska. Det kan handla om ljudet av en trätrappa som för tankarna till mormors gamla hus där jag tillbringat många somrar. Eller hur ljudet av en smal porlande bäck tillsammans med doften av en skog osökt för tankarna till vårt sommarställe oavsett var i världen jag råkar befinna mig. Det kan också handla om en viss låt som jag har lyssnat under min tonår som får mig att känna de varma, omslutande väggarna av mitt flickrum i Sarajevo. Många är vi som bär den sortens minnen. Så för mig är arkitektur på många sätt sinnenas rum. Som ett permanent avtryck i tiden. Som inte enbart representerar själva byggnader och platser. Utan också gör oss medvetna om att den många gånger inte är beroende av platsen. Att arkitekturen är någonting som vi bär med oss oavsett var i världen vi befinner oss. Jag tycker också om att tänka på arkitektur som något som är väldigt viktigt för oss. För vi går runt och formas av arkitektur och våra fysiska miljöer, medvetet eller omedvetet. Och det är först när vi fyller dem med känsla som de får mening. Och det är också därför som vi blir upprörda när vissa platser försvinner eller förändras radikalt. Därför tycker jag att det är viktigt att prata om arkitektur. Och också att det är tillåtet att olika människor upplever olika platser på olika sätt. För vi präglas ju av vår känslobibliotek och fått våra referenser som vi kopplar till olika platser. En skola till exempel kan vara en trygghet för mig. Men för någon annan som upplevt mobbning eller trakasserier kan en skola innebära att man en känsla av litenhet, utanförskap eller kränkning. Och då tänker man ju inte på arkitekturen. Man tänker på den känslan som man upplevt i det huset. Känslan blir fånge i rummet. Därför tycker jag att det är väldigt viktigt att prata om arkitektur utifrån alla aspekter, inte minst det holistiska. För det är först när vi belyser arkitekturens alla värden som vi kan få människor att förstå varför det är viktigt att hus ska se ut på olika sätt. Att det finns sätt att planera en skola så att den kan motverka mobbning och utanförskap. Att det finns möjlighet att planera mötesplatser i ett hyreshus så att vårt ständigt ökande antal ensamhushåll plötsligt känner att de får ett sällskap. Ja, för mig är arkitektur väldigt viktigt för att det skapar och ger plats åt liv och människan.